Okej, vilken häst vinner galopptävlingen då? Jag satsar på häst nummer 3. Vi har nu hästarna samlade för start. Hit kom bra iväg och farten högt uppdriven. De går upp och placerar sin klunga, ligger nu samlade. Nu har de passerat första kurvan, går in på raksträckan. Någon drar ifrån, det är svårt att se vilken är ifrån. Men de andra ligger tätt efter. Nu går hästarna in på upploppsträckan upp på målet. Det är fortfarande svårt att se deras placeringar. Nu kommer de mot mål. Alla bara några meters mellanrum. De rusar fram mot målet. Och nu gick tvåan i mål. Och nu fyran. Attans. Långsamma krake.